I've never heard anything like that. A pile of waste that close to a city with that high of arsenic concentration. Nu är det 15 år sedan jag för första gången följde spåren från min hembygd i Sverige till mitt födelseland, Chile, och ökenstaden Arica. Él era mi razón de todo lo que yo estaba haciendo. Y me lo quitaron. I mitten av 80-talet skickade Boliden nästan 20 000 ton giftigt våtverksslam till Arica. Och avfallshögen blev en lekplats. Se quedaron callados los médicos de Santiago porque no les convenía, porque decían que esto era una alarma para la gente. Tenemos aquí nuestros derechos como ciudadanos. Deberíamos agruparnos aquí en lo que importa. Det var lite grann den här typen av ärende man hade framför sig när man startade juristlinjen och företrädde de små mot de stora. Det avfall som Boliden skeppade iväg till Chile i mitten av 80-talet fortsätter att orsaka stor skada. I 4 års tid har förberedelser gjorts inför den omfattande rättsprocessen som delvis kommer till efter en uppmärksamma dokumentärfilm. Det var en stor empresa som är gigant. Ojalá. Ja, Lars, du har varit med här och skapat den största rättegången i Skellefteå tingsrätts historia. Är det ditt fel? Nej. Jag avstår gärna. I have to get to... Tingsrätten håller huvudförhandling i mål T-10-12. Var försiktiga, era jäkla miljöskurkar. Vi kommer efter er.